Ja, det måste varit en underhållande 0-0-match för publiken. Mycket chans åt båda håll, och, men slutar 0-0 ändå. Jag tycker att första halvlek riktigt bra idag. Vi kombinerar bra. Vi har anfall korta, lite längre inne på Örebros planhalva. Vi har en gameplan och spelar enligt den, och det är jag väldigt, väldigt glad över. Andra halvlek tycker också att vi gör det bra. Visst, Örebro skapar lite chans, och vi vet om att de är duktiga på sina omställningar. Och ett snabbt lag, har duktiga spelare, skickliga passningsspelare och mycket speed. De får en straff. Matt gör en fantastisk räddning. Underbart. Vi åker hem med en poäng. Ja, jag tror jag ska väl säga så här. Jag tror att du håller med om att båda lagen kunde ha vunnit den matchen idag. Men ja, det lyckades inte för någon av dem. Någon av oss. Men jag är nöjd med den här poängen. Den var viktig för oss. Jag håller med. Vi börjar svagt i första. Det beror alltid på motståndare, eller oftast på motståndare. De börjar bättre, sätter igång ett spel. Har ju en jättemålchans efter någon minut. Som kanske borde ha varit mål till och med. Oskar gör jätteräddning och sen räddar vi på mållinjen. Får ingen bra start. Jobbar oss in i det. Får ju något bättre efterhand, men ändå inte tillräckligt bra. Jag tycker första halvlek går till Helsingborg. Trots att vi har, på man räknar med kryssribban och sen stolpen på hörna typ så. Men på stora hela så tycker jag att vi har lite för dåligt passningsspel för att jag ska vara nöjd idag. Ändå så skapar vi rätt så mycket målchanser. Och när man får straff, då är det klart att då vill man vinna. Så att jag känner ju att vi ska ha vunnit den här matchen just på det. Men det är precis som Henke säger, de kan göra mål också när som helst. Det är rätt så jobbigt. Och sista 5-10 minuterna, då är det så där jobbigt som det kan vara som tränare när det blir ett omställning på omställning och alla kör liksom. Och det är små, små marginaler med mycket bra spelare på banan som kan göra någonting individuellt också. Så att, ja, det blir väl på något sätt rättvist såklart, men vi har så pass mycket chanser så vi borde gjort något mål i alla fall. Men det tycker jag Henke med att han ska göra. Så det är liksom, det var väl en underhållande match som jag trodde på innan. Jag sa att det skulle bli lite ragga fotboll fram och tillbaka med mycket målchanser, och det blev det. Det är väl det ungefär det. Ja. Frågor? Det var en straffsituation i första. Med Pode och Kraft, eller vad det var. Ja. Hur bedömde du? Nej, men jag skriker på straff såklart. För att jag är ju tränare i hemmalaget som blir drabbad. Men jag frågar Pode efteråt. Han tycker att han blir upphakad. Men det, jag tror att det är svårt att se exakt. Men att... ja... Vi vill ju ha straff såklart, och hade det varit tvärtom kanske man inte hade velat haft. Så det var inte så där klart att man såg det, tycker jag, såklart från våran sida. Alltså, så, men man hoppas ju att det ska bli straff. Vi fick en och tog inte vara på den istället, så att det är som det. Starta med nya anfallskombination igen från start, så att säga. Pode och Jersic, vad tyckte du såg där? Nej, men Pode gjorde ett bra inhopp sist och gör mål och poäng och är het. Och samtidigt så såg ni på Kalles inhopp också att han är het. Så nu börjar det bli lite roligt att vara tränare i ÖSK, på att man får välja lite vilka som ska spela. Så att ja, han är involverad i grejer Pode nu med, och det är bra. Vi behöver konkurrenssituationen. Yashin, var han något frågetecken eller han höll? Ja, han var frågetecken, men han repade sig jättebra. Så lite trött ut på slutet, men att just själva skadan var helt okej. Henke, hur var det med Mårtensson? Ja, jag är ingen doktor. Men de befarar att det skulle vara hjärnskakning. Sen, men jag vet inte riktigt vad var det. Det är därför de lyfter ut honom. Ja. När du misstänker det så måste du göra det. Hur var det med Per? Var han sjuk? Han blev sjuk på lunchen. Satt vi åt och sen helt plötsligt började han må dåligt. Sen kom det från båda håll. Må illa? Ja, det kom från båda håll. Behöver inte måla upp bilden mer. Som ni båda var inne på. Otroligt händelserikt i nästan hela andra halvlek. Men framförallt i slutet. Var det... Är det bara mod eller är det...
brist på självbevarelse också, att man jagar vinsten så hårt. Vi kan ju svara båda två på det viset. Vi kan börja tjata så mycket. Men det är klart att när det står 0-0 lite kvar så vill du att killarna ska gå för det. Men sen samtidigt vill du inte släppa till för mycket. Men jag upplever det som att mina killar tror på det hela vägen och försöker. Och på så sätt så skapar Örebro ett par farliga omställningslägen. Men så är det. Jag sitter och tittar på statistiken. Avslut totalt 21-21 och avslut på mål 9-13. Så det har hänt en del i matchen. Och då räknas ju inte ribbarna där, för där, då blir det 12-13 på mål. Så det är ju, fast det räknas inte som på mål. Men det är som det. Nej, men alltså båda vill ju vinna. En poäng är ju inget, det ger ju egentligen ingenting. Så båda vill vinna. Och som jag sa förut, de har spelare som kan göra saker på egen hand. Och speciellt kombinera också typ. Så att de ser lägen, eftersom vi går framåt och ser de lägen. Och när de går framåt och ser vi lägen. Så att det är liksom ingen som är nöjd med en poäng, utan båda vill ju vinna. Samtidigt som vi tränare kanske står så där på gränsen och undrar ibland om vi inte ska ta lite försiktigt och kanske ta den här poängen. Det gör man ju när man ska försvara. Och sen när du får bollen, då känner man ju bara kör. Så att det där sköter de själva. Men de har så mycket egenskaperna i båda lagen, så att det kan bli mål när som helst, kändes det som ju. Så att, och det är där vi måste gå för vinst där. Det är där det handlar om liksom. Hur är det vägen att bränna ner målställningarna innan du åker hem i kväll? Nej, alltså vi får bara jobba ännu hårdare. Vi ska inte skylla på någonting har vi sagt, utan vi ska köra hela tiden. Får bli lite bättre, skjuta de där centimeterna innanför istället. Hur känner du? Elfsborg var oavgjort också med lite fad eftersmak. Och så en poäng här. Är det för dålig utdelning på de två matcherna sammantaget tycker du? Ja, men alltså jag tycker att vi borde ha vunnit mot Elfsborg i så fall. Här är det lite att det kan studsa faktiskt lite otäckt, för de har så bra chanser också, så det var inte, det här var det kändes jobbigare på deras avslut, kändes jobbigare än vad Elfsborg hade mot oss tycker jag. Och sen när man tar ledningen så här sent då, och sen att de får kvittera på det och den offsiden och så vidare, så det lever ett annat liv liksom. Här är det ändå att man vill vinna när man får straff och man tycker att man ska vinna typ, men att med lite distans här nu, om man går hem och tittar så kommer man se hur nära de var flera gånger också. Så att ja, man får vara lite ödmjuk ibland.